break. Mumbles, Amy. Med MSN Messenger kan du se när någon du känner är online. Du kan både skicka meddelanden och prata med dem direkt över internet. What's Bombay? It means to set on fire. How much salt? Just a pinch. Thanks, Mom. Oh, and if you really want to impress her, don't wear that flowered shirt. Wow. MSN.se.